28 eller 2206. Ett föl väger 50 kilogram. En månad senare har vikten ökat med 20%. Vilken är förändringsfaktorn? Titta först. Så har vi förändringsfaktor. Jag skriver här. Från 100% ökat med 20%. Då har vi 120% eller 1,20 eller 1,2. Beräkna den nya vikten genom att multiplicera förändringsfaktorn med den gamla vikten. Nya värde. Nya vikten. Enligt här, nya värdet, vi ska multiplicera förändringsfaktorn med det gamla värdet. Så vi har förändringsfaktor är 1,20 multiplicerat med 50 kilogram. Och då får vi hoppas att det är 60 kilogram. Därför 0,2 multiplicerat med 50 är 10. Eller 20% av 50 är 10. Så, vill ni inte göra på det här sättet? Ni måste förstå så här då. Ni måste förstå att 100% är lika med motsvarar 50 kilogram. Så 10% motsvarar, vi dividerar det med 10, vi dividerar det med 10, så får vi 5 kilogram. Så vill vi ha 20%, då har vi 5 kilogram multiplicerar med 2. Alltså vi har 10 multiplicerar med 2 blir 20. Så vi multiplicerar också 5 med 2. Så har vi 10 kilogram. Så det nya värdet blir det 50 kilogram. Adderat med 10 kilogram. Så får vi också 60 kilogram. Men när de frågar om förändringsfaktor, ni måste svara 120% eller 1,2. Ni måste svara det. På det sättet.